Hedberg och Joel Åthén. Nytt skott mot Hedberg. Släpper retur och där kommer 1-0 Sandviken på returen. I den. Skickar ut till höger. Har ett bra läge för Sandviken återigen och framför kassen och det är 2-0. Det är 2-0 för Sandviken. I den 12:e minuten. Sandviken leder välförtjänt med 2-0 efter målen av Rasmus Forslund i 4:e minuten och Kristoffer Edlund i 12:e. Här kommer hörnan in för Hammarby. Sundin skjuter i mål. Reduceringen kommer för Bayern. 1-2 Robin Sundin. Ja, det är Hammarby som har tagit över här sista fem minuterna här. Och nu kommer de. Det var Jesper Jonsson som kom fram där och jättebra avslut. Men spelad. Hammarby har chans att gå upp i ledningen för första gången i matchen. William höjer klubban och skjuter i mål. Lågt till vänster om Åthén och Hammarby är i ledningen. Det ja, vi är i ny attack då med Sundin som skjuter. Och den sitter. 4-2 Robin Sundin. Från distans gör sitt tredje mål då, men han som gjorde båda i första halvlek. Edlund lyfter klubban och skickar bollen i mål. 4-3 reducering. Viktigt, viktigt för både Sandviken och för matchen. På straff alltså i matchminut 40. Starkt gjort av Jesper Jonsson. Tappar de bollen, Sandviken. Kalle Spjut sätter fart. Går på eget avslut. Och returen. Jonsson i mål. 6-3. Bollen i mål. Upp till krysset i 7-3. Jättebra straff. Så här är det bra i kronorhuset. Vi har 7-3 till Hammarby och Sandviken.